Ja, då är ni välkomna till Globala torget där vi nu inleder. Ja, nu kör vi. Det globala torget är ni på bokmässan i Göteborg där vi är på väg nu och ska dra igång den näst sista programpunkten idag. Och det kommer att handla om Palestina. På globala torget där samsas ju annars de organisationer, ett 40-tal organisationer som alla arbetar för en bättre värld, som jobbar med globalt utvecklingsbistånd, globala utvecklingsfrågor. 20 år har globala torget varit en del av bokmässan och det ska vi fortsätta att vara så länge bokmässan finns, för det här är verkligen den viktiga delen av bokmässan. Det vi har fokuserat på under de här dagarna är väldigt mycket demokratifrågan i världen. Demokratin i Sverige fyller ju 100 år. Och på det globala torget så tar vi tempen på den globala demokratin, den globala mänskliga rättigheten, den globala friheten. Och tyvärr kan vi ju bara konstatera att utvecklingen där går åt fel håll. En sak som man kan konstatera här på globala torget är att det finns ett väldigt engagemang runt Palestina i Sverige. Vi har flera seminarier och nu ska vi dra igång ytterligare ett seminarium. Och det är med Palestinakommittén. Och gäst då är Pierre Schori som också väl kommer att nämna några ord om läget i Afghanistan om jag förstår saken rätt. Och den som leder samtalet är ledarskribenten, författaren Gert Schelof. Varsågod Gert, du får ordet. Tack så mycket. Ja, vad kul att ni är här. Jag tänker, hur känner ni er? Alltså, det är nästan 1,5 år sedan vi vågade träffa varandra. Nu plötsligt kan man träffa så här öga mot öga. Det känns lite ovant, men det är väl härligt, eller hur? Jag tänkte väl det. Jo, vi ska prata om internationell demokrati, om Palestina, om Israel, om situationen i Mellanöstern. Och bredvid mig sitter, som ni fick höra, Pierre Schori, en av de främsta experterna på detta ämne. Du vill gärna säga någonting om din relation till Israel och till Palestina. Den går långt tillbaka i tiden. Ja, tack för inbjudan. Hej allihopa. Ja, jag tyckte att jag borde säga det, att det är nu 50 år sedan jag träffade Golda Meir med en partidelegation från Socialdemokraterna 1970, i januari. Och då fick vi träffa henne och massa andra, så de hade ju regeringsmakten då. Men jag träffade också partisekreteraren Ljova Eliav, som hade flytt från Tyskland och kommit till Sverige, till Malmö. Och jag hade indirekt genom mina föräldrar kontakt med honom, kan man säga. Men han var då partisekreterare 1970 och vi ställde frågan till honom om Bantustan, så vad händer med framöver? Redan då ställde vi den frågan om Bantustan, alltså liksom en relation till apartheid och så. Men då frågade vi Eliav och han sa så här, att världen, vi måste skicka en signal ifrån Israel, 1970 var det här. Vi måste skicka en signal till omvärlden som säger att Israel kommer aldrig att ha ockupera mark. Och för det andra så sa han att vi måste också säga att palestinerna existerar som nation. Det var de två budskapen. 2 veckor senare fick han kicken av Golda Meir. Men det representerade inom Labour. Kände du till plandalet då? Alltså den här ursprungliga planen när Israel grundades, där den israeliska regeringen då planlade och sen genomdrev en systematisk fördrivning av palestinierna. Eller var det en hemlighet för er? Ja, det visste vi inte då. Nej. Det visste vi inte då. Känner du dig lurad idag? På vad då? Ja, på den bild som du fick av israeler då. Om nej, att aldrig alltså, vilja ockupera och så vidare. Jag har kvar ungefär samma känslor för israeler som då, ja, faktiskt. Men vissa israeliska politiker har jag ju då ändrat uppfattning om och är ganska kritisk till, naturligtvis. Mm. Men jag vill bara säga att redan då, 1970, så började en debatt om det här inom Israel. Och det är där det måste ske någonting för att det ska ske någonting, så att säga. Mm, mm. Man kan väl också säga att det
det blev en debatt inom det socialdemokratiska regeringspartiet också. Där har ju uppfattningen glidit rätt mycket från ett oreserverat stöd för Israel till en kritisk inställning att man såg palestinierna, erkännande av Palestina som stat, tills vi idag har en glidning tillbaka till ett stöd för Israel och en, att man ignorerar palestinierna som likaberättigade människor på något sätt. Vi ska återvända till det, men den här glidningen fram och tillbaka inom socialdemokratin, hur har du upplevt den? Ja, den är klart. Det var ju grundmurat pro-israeliskt med tanke på att det var ett arbetarparti som styrde under årtionden. Och det var utvecklade otroliga kontakter som inget annat broderparti eller systerparti i världen. Och de hade också representant i Stockholm alltid som kunde bevaka oss att vi inte tog några snedsteg. Men de också grundlade relationen genom att de bjöd in regelbundet fackföreningsdelegationer och partidelegationer. Så varje år så var det ett flöde och vi såg ju socialismen förverkligad i kibbutzerna där. Och det var ju väldigt trevligt tyckte vi. Såg ni palestinierna? Nej, det tog ett par resor innan jag började fråga vad är det för några? Då så, efter den här korta inledningen tänkte jag att vi skulle ta oss an rubriken med en gång. Gäller internationell demokrati i / för Palestina? Ja, internationell demokrati gäller Palestina och överallt. Så som det är alltså grundlagt i olika dokument och FN-dokument inte minst och folkrätten och mänskliga rättighetsrelationer och, men också uttaget i allt som gäller demokrati, internationella brottsdomstolen och så. Det är en internationell uttryck för internationell demokrati och det gäller också i Palestina även om det då inte tillämpas av Israel. Nej, för jag tänkte invända att säga så här att ordet gäller kan ju betyda åtminstone två saker. Dels att det gäller formellt, dels att det gäller på marken. Och om man säger, jag tror ingen bestrider att det gäller formellt. Gör man det så är man en rasist eller något sådant. Men på marken, hur ser det ut med internationell demokrati, internationella konventioner, lag och rätt, internationell lag på marken i Palestina? Ja, jag tror för att förstå det där så måste man kanske gå tillbaka lite. Jag tog några årtal här snabbt då. 1948 så la ju Folke Bernadotte fram som medlare, FNs medlare, en delningsplan hur man skulle fördela marken. För det är fråga om marken här, alltid precis som det blev i Jugoslavien också. Mm. Det är marken som gäller. Och 1948, det tog ett tapp uppslut för att Bernadotte mördades av en judisk extremistgrupp med det som innehöll Yatzir Shamir som sedan blev premiärminister. Så då dog inte planen, men det var en klar fördelningsplan med hur man skulle dela upp jorden och sedan så skulle Jerusalem vara delad huvudstad över grunden i det hela. Mm. Och så var det också återvända de som hade fördrivits och det var ju naturligtvis anatema för israelerna. Men 49 år efter så fick Ralph Bunche som jobbade med Bernadotte och som omarbetade då planen lite mer hanterlig kanske, fick han fredspriset, Nobels fredspris ska vi komma ihåg. Men sen kom då, var ju otroliga spänningar, så kom då sexdagarskriget 67 och efter det så kom den första pelarresolutionen om internationell rätt vad som gäller Palestina och det var då resolution 242 som talar om det här med land for peace. Om Israel återlämnar ockuperad mark efter kriget så ska de få fred garanterat av arabvärlden men också av FN och inte minst USA då. Och det där det är det som fortfarande gäller, land for peace. Och sedan så kom något slags svenskt genombrott kan man säga 1988 när Sten Andersson lyckades genom samtal, ingående samtal och även Olof Palme var inblandad tidigare för sin död, få Arafat och PLO att avsäga sig terrorismen och att säga sig villig att erkänna Israel. Och det är ju utbyte mot att då Israel skulle erkänna dem. Och framförallt när han gjorde det i Arafat, och det var intensiva kontakter mellan Sten Andersson och Sandra och Arafat, så skulle framförallt amerikanerna gå direkt ut
och säga vi accepterar, erkänner PLO. Mm. Och det var en stor grej. Och då hade vi kommit väldigt långt, ett genombrott. Och det varade fram till då 93, då vi fick Osloavtalet som befäste det ytterligare med de israeliska och palestinska förhandlare. Och så trodde man att allting här skulle gå bra. Så bra att när jag var biståndsminister så gav Israels ambassad ut ett häfte, Israel idag. Där står det att i relationen mellan Sverige och Israel har ett nytt blads vänt, säger biståndsministern. Och där står jag och skakar hand med Shimon Peres. Och vi hade kommit överens om trilateralt samarbete. I Sverige och Israel skulle jobba för projekt, biståndsprojekt i Afrika. Så pass goda var relationerna då. Men det dröjde ju då inte mer än 2 år efter Oslo. Och samma år som jag träffade Shimon Peres som var ute i uppe. Men jag skulle vilja nämna det då. Och FN-konferensen år 2000 i New York, millenniekonferensen. Där träffades i samband med det Arafat och Ehud Barak som var Israels premiärminister. Och här kom det verkliga missade tillfället. Och Barak lämnade över en lista och sa att vi är beredda att ge över, jag har siffrorna här, men nästan upp till 90% av ockuperad mark. På en period under 10-15 år. Och i ett byte så skulle man då ha ge upp det var inte fråga om att erkänna en palestinsk stat, men det skulle vara början till process. Och det där gjordes upp på Camp David, alltså Clintons sommarresidens. Och Arafat sa nej, sades det sedan efteråt. Och varför sa han nej till det här erbjudandet som aldrig skulle komma igen, som vi sa till Arafat när vi hörde detta? Därför han sa att jag fick inget skriftligt. Och jag kan inte åka tillbaka hem och säga, för Israel har lurat oss så många gånger för och de byter hela tiden regering. Så att jag måste ha skriftligt om jag ska sälja detta, men jag förstår det här bra. Och sen hade vi, Göran Persson var statsminister och jag var med honom när vi hade samtal med både Barak och Arafat i New York då. Och vi sa till Arafat att det här måste han acceptera och Barak sa att det här är faktiskt det är riktigt. Men han gav sig inte Arafat, så därför har det kommit ut att det är han som sabbade hela. Men han fick aldrig det här. Och då skickade jag som FN-ambassadör hem en signal till statsrådsberedningen i Stockholm och sa att ni måste skicka ner person som Arafat tror på för att sälja in det här, för det här chansen kommer inte igen. Och det är Sten Andersson. Och istället så kom Per Bud. Han fick inte ens träffa Arafat. Så där var en missed opportunity. Men jag ville berätta det här därför att det heter i historisk skrivning det västliga att det var Arafat som sa nej till det här budet. Men det var det inte. Mm, jag vill ha 2 reflektioner. Alltså, vi kan inte skriva om historien. Det kan vi inte göra. Men det är ändå intressant att gå tillbaka ända till FNs delningsbeslut. Mm. Det ligger ju något märkligt i detta att vita västeuropeer bestämmer sig för att en del av ett land i tredje världen, det kan man stycka och så kan man ta en bit och överlåta det till immigranter från Europa och så delar vi det hela och så jag har svårt att se det som annat än ett sista utlopp av en så att säga, ett kolonialt förhållningssätt till tredje världen. Nu vet jag att vi är där vi är och det är det vi måste hantera. Men utgångspunkten, reflekterar du över det någon gång? Ja, alltså det är ju, för det första så är ju FNs viktigaste del är ju säkerhetsrådet. Och där hade man kommit överens om den här lösningen. Och då var det, då följer de andra efter, och särskilt de europeiska staterna efter Holocaust. Så att det var liksom
så man tänkte, va. Men man gav också sedan i uppdrag till Bernadotte att se till att det skulle bli en något sån här rättvis fördelning. Med vilken rätt egentligen? Ja, vilken rätt? Det finns ingen rätt för sånt där, utan det etableras ju fakta med genom FN-beslut av säkerhetsrådet, vet du. Och sedan omröstning, och det var ju också en majoritet för i Israel i generalförsamlingen, även om Sverige dröjde ett tag. Mm. På grund av mordet på Bernadotte. En annan sak som jag observerade, du sa att Arafat avsade sig terrorismen. Och i vårt språkbruk om konflikten så ligger det ju att vi betraktar palestinsk, eller vi beskriver palestinskt motstånd som terrorism, medan israelisk ockupation är självförsvar. Och då tänker jag ibland så här, vad är det som gör att vi betraktar den palestinska motståndsrörelsen som terrorister? Vi gör det inte i något annat sammanhang. Vi ser inte den franska markisen som terrorister, eller den polska motståndsrörelsen som terrorister. Vi beskriver inte de danskar som sprängde eller samarbetsmän i luften 1944 som terrorister. Hur kommer det sig att vi är låst i detta betraktelsesätt? Ja, jag tror att historiskt sett, går det tillbaka till din förra fråga, om du har ett FN-beslut om att staten Israel ska upprättas, då kan du inte jämföra det med nazisternas ockupation av Frankrike. Nej, jag jämför inte med nazisternas ockupation, men motstånd som motstånd. Ja, det är riktigt. Och Sten Andersson, igen, utrikesministern, på det, han lät införa i Sveriges telefonkatalog, som vi äldre kommer ihåg fanns, Sveriges telefonkatalog. Där stod det längst bak meddelande från regeringen. Vid och eventuellt invasion och ockupation så är allt meddelande om att motståndet har upphört falskt. Motstånd ska bjudas mot invasion. Ja, och ja. Om internationell rätt gäller i Palestina, så gäller väl även principen om att den som blir överfallen i ett angreppskrig har rätt att göra motstånd. Folkrättsligt så finns det inget FN-beslut om Israel och vilka medel. Sen har ju då Israel visat att använda sig av ett övervåld, utan använder gräsliga, och fördöms också av folkrätten. Liksom man fördömer då att skicka en Goliat med kärnvapen dessutom. Mm. Så att det är en krigsförbrytartribunal. Det förefaller ju som att, förutom att bli den förlorade sidan, vi kunde ju se i direktsänd tv hur Israel bombarderade Gaza med ansvariga för detta, någonsin har kommit inför en internationell domstol. Det finns bildbevis på denna vita där och bränna och gå inte och släcka. Och det är ju för som amerikanerna använde Agent Orange för miss. Vad heter det? De blev född som missfoster. Men det har ju inte någon amerikan heller ställts till ansvar för. Så att där är det stormakten där och Israels stormakten där, med många sympatisörer som gärna ser i det internationella samfundet, som gärna ser mellan fingrarna när Israel gör det här. Mm. Nu tror jag de har stoppat med det också, man använder det igen. Men det är inget tvivel om att internationella brottsdomstolen nu håller på att undersöka eventuella krigsförbrytelser som israelerna begår. Det håller de på med nu. Jag tänkte vi gör ett litet skutt här. Du har skrivit en bok om Afghanistan, och det har hänt mycket i Afghanistan de senaste veckorna. På vilket sätt skulle du mena att utvecklingen i Afghanistan, att talibanerna har tagit makten, att USA retirerar eller närmast flyr, hur påverkar det situationen? Och då tänker jag på två sätt, dels generellt i hela Mellanöstern, men särskilt när det gäller Israel-Palestina. Ja, det får mycket kraftiga reaktioner. Och man säger på amerikanskt håll, eftersom jag har sådana källor främst att titta på nu, att nu håller kartan på att ritas om. Därför att
alla spelare i Mellanöstern, oavsett var de står och vilka kombinationer de har, så inser de att det är ett nytt läge. Amerikanerna kommer inte gå in igen med vapenmakt för ett regional konflikt. De kommer skydda Israel vid attacker och så. Men de kommer inte att gå in i Irak igen eller Syrien igen och sånt där. Det är slut på det. Trump började, men han ville överhuvudtaget bli av med problem på sitt sätt. Men Biden har nu med sitt sagt gjort slut på så kallade kriget mot terrorismen som Bush införde. Och sagt att vi har egna problem, vi måste fokusera nu på Kina. Och vi övergår också till diplomati och vi kommer ingenstans med militära expeditioner, har han sagt uttryckligen. Och det där har ju sent chockvågor kring USAs allierade i området. Och i den här situationen har också de regionala aktörerna börjat agera. Och i Bagdad så träffades i förra månaden, i början på den här månaden, utrikesministrarna från Saudiarabien, Emiraten, Iran och Irak. Och satt där och Macron var med ett tag och det också. Så att de försöker nu finna egna hållbara lösningar i regionen. De förstår att det här inte kommer att gå länge och det har hela tiden vilat då på USAs villkorslösa stöd till Israel, vad de än gör. Det finns inte längre. Biden har nu återöppnat ambassaden i Jerusalem mot den nya israeliska regeringens protester. Och så att det har skapat det kanske till och med en positiv energi regionalt. Och det är något, jag tror inte Israel gillar det här. De ser på bestörtning. Och där finns en lång artikel i en tidning, du kan få se den, som där en israelisk general pensionerad som var med om kriget i Libanon i 20 år, precis med Afghanistan, där israelerna fick lämna också på grund av att de kunde inte vinna. Utan lämna istället brådstörtat. De lämnade efter sig mycket ammunition och grejer också, precis som amerikanerna nu. Och nu tänker man på det i Israel. Hur länge var det här när amerikanerna verkligen började ägna sig åt Kina och andra saker? Och internt att reda upp. Jag ska vara på ett seminarium här nu snart om demokrati i stort. USA ses nu som a flawed democracy, en halvdemokrati eller en försvagad demokrati i det här democracy index. Så det finns mycket att göra på hemmaplan också. Så att det där har sett ut chockvågor hos många i Mellanöstern. Ökade krigsrisken, alltså för ett konventionellt krig? Nej, det tror jag inte. Återstår då att se hur Israel hanterar det här. Ett land som du nämnde är ju Iran. Jag tänkte ibland så här att om jag vore palestinier och skulle jag se mig om i världen och leta efter någon som kunde ge mig substantiellt stöd eller ge mig ett slags militärt hopp, då skulle jag titta på Iran. Oavsett om jag tycker om mullorna eller inte. Men det är Iran som står för ett konsekvent motstånd mot Israel. Hur skulle du värdera det motståndet? Ja, jag hoppas att de här nya tecknen vi ser i Mellanöstern nu efter Afghanistan-uttåget leder mer till icke-militära konsekvenser än att man bygger upp nytt motstånd. Att även Iran inte, eller skulle jag säga så här, även om det kan finnas mycket konservativa kretsar i Iran som skulle vilja bibehålla spänningens strategi, så tror jag det här är ändå en positiv utveckling också för Mellanöstern, men det kommer nog bli lite starka reaktioner fram och tillbaka. Vårt tredje tema, alltså, vad håller egentligen på att hända med Sveriges syn på konflikten Israel-Palestina? Alltså, nyligen så publicerade Ann Lindes, alltså utrikesministerns närmaste man, kabinettssekreterare Robert Rydberg, en artikel i en tidning som heter Israel Hayom, som inte kan beskrivas som annat än ett ursäktande stöd för Israels Palestinapolitik.
Han beskriver Israels ockupation som självförsvar, palestinsk motstånd som terrorism och, vilket är, tycker jag, uppseendeväckande, han bekräftar att Sverige ställer upp för The International Holocaust Remembrance Alliance, alltså IHRA, dess definition av antisemitism som mycket tydligt blandar ihop kritik av Israel med antisemitism. Alltså om du kritiserar Israel som, ska vi säga, som en stat för judar, och inte för de som bor där utan judar som bor där, då ger du uttryck för antisemitism enligt den här definitionen. Och den, sin lojalitet mot den definitionen ger Robert Rydberg där. Vad tycker du att den här artikeln säger om den svenska regeringens ståndpunkt? Du är ju liksom Rydberg socialdemokrat och du har varit både kabinettssekreterare och statsråd och därmed i det förflutna åtminstone ansvarig för svensk utrikespolitik. Ja, jag skulle aldrig skriva den. Nej, det är jag övertygad om att du inte skulle göra. Men, ja. Men varför det skriver du detta? Det är obegripligt. Jo, det är begripligt. Det har jag, dels tror jag, jag gissar nu. Man vill förbättra relationerna till Israel. Och så nämner man då inte Palestina ens i den här artikeln, att man erkänner Palestina, vad jag förstår. Och då undrar jag först, varför ska vi förbättra relationerna med Israel? Vad har vi gjort för fel? Är det inte Israel som ska förbättra relationerna till Palestina, till omvärlden och till FN och folkrätten? Och jag vet inte vad. Det finns ingen anledning att säga att vi ska förbättra relationerna, utan vi... Det kan man uttrycka på annat sätt, att man ska vara på talefot och så, men vi är kritiska och sådär. Så att det där är lite konstigt. Och sedan är det ännu konstigare om man betraktar var han skrev den här artikeln. Det är den israeliska gratistidningen Hayom som startades av Sheldon Adelson, en multimiljardär som har blivit multimiljardär på spelkasino i USA, som startade tidningen 2017, för han såg att hans kompis Bibi Netanyahu höll på att förlora fästet i Israel och skulle kanske inte väljas om. Så han startade en stor dagstidning, gratistidning med propaganda för Bibi Netanyahu, och den blev också nu den största tidningen i Israel. Och det där man publicerar sig, det är också en signal, tycker jag. Eller också det brist på omdöme. Han skulle kunna publicera en Haaretz, men de kanske inte hade tagit in den. Som är då en liberal tidning istället, en ledande. Så att det där är ju mycket märkligt. Den enda förklaringen då jag kan se, och det är inte ens jag tycker inte om den heller, det är att man vill få Israels president till mötet i Malmö nu i oktober, det här mötet du nämnde om Holocaust och förintelsens minne. Och nu tror jag att han hade kommit ändå. För det här är ju en bra grej. Och, så att det där är... Jag har sorg i sinnen när jag ser två saker som händer. Margot Wallström röstade för ett förbud av kärnvapen i världen, i FN. Och Margot Wallström erkände Palestina. Ja, jag tror att vi hastigt måste runda av. Jag trodde vi hade 10 minuter kvar. Jag bara slutade, det tar 2 sekunder först. Ja. Och nu ser jag att det har upphört. Ja, vi har 1 minut kvar. Ser du något fredshopp? Vad skulle kunna leda till en fred som respekterar palestiniernas rättigheter som människor? Det är oundvikligt, för att alternativet är ett utplåning, och det går ju inte för en ny nakba. Det går ju inte. Så jag tror att alla vi här, vad man måste nu kräva av Israel i nya termer, istället för att tala om resolution 242 som vi har gjort sedan 67, säga vi vill att ni som alla andra ska acceptera fair trade, inte sälja grejer från ockuperade, och equal rights, alla människors lika värden. Och dessutom ska ni ställa frågan, vad är det för gränser ni vill ha för staten Israel? Tack. Tack så mycket. Tack för att ni lyssnade.
Tack ska du ha. Säg, kan du säga? Jag fick klippa det lite där. Ja, det är okej.